Alle kommer få ont i Vixi. Alle kommer få ont i Vixi. Alle kommer få ont i Vixi. Det första det kom. Det är man i. Fitt fan mot dig. Och så har hon till en sekund alltså. Så var det största. Vixi. Alle kommer få ont i Vixi. Anna kommer få ont sig. Mixi, mixi. Nå, nej, jag hoppar. Norr till backen lite. Nej, hon har inte springit. Nej, vad kan kyta? Vad må kyta? Vad må kyta? Vad må kyta? Ja, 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 Kötto! Ja, ja! Pianskattu. Ja nyt meikän lähtee takas studiolle äänittää uutta levyä! See you later! Done! Peace!